Bam, alright allihopa, välkommen till den video. Fett kul att ha er, hoppas ni mår dunder. I alla fall, idag tänkte jag faktiskt göra ett nytt koncept på YouTube. Jag har inte ens kollat om någon annan har gjort det på YouTube, men skitsamma, jag bryr mig inte. Idag ska jag faktiskt låta er bestämma vad jag ska käka i 24 timmar. Jag tänkte först köra en hel dag, men vad är en hel dag? Klockan är liksom 13.30. Fan, ska jag vänta 7 minuter? Så käkar jag när jag blir 13.37. Hur jävla king är man inte då? I alla fall, jag ska lägga upp en Insta-story varje gång jag ska käka någonting idag. Och då kommer jag ha liksom, jag vill säga typ så här banan eller typ en yoghurt. Då ska jag lägga upp så här, bara, vad ska jag käka? Banan eller yoghurt till typ mellanmål eller typ frukost eller vad det kan vara. Alltså ni bestämmer vad jag ska käka under 24 timmar. Så jag kommer alltid ha två olika alternativ. Och så får ni välja, eller vilken av dem jag ska käka. Och det är så det egentligen fungerar. Och jag ser fram emot den här videon, för det kommer nog bli jävligt kul. Jag vet inte riktigt, antingen kommer ni välja jävligt goda grejer jag ska käka eller bara vidare grejer. För jag tror vi ska ha typ så här en bra grej och en dålig grej varje gång. Jag kom på en jävligt rolig grej också. Och det är så att jag har ett samarbete med Lifesum. Och det är en riktigt, riktigt bra app. De har räknat sina kalorier, sätter mål för att gå ner i vikt, gå upp i vikt, öka muskelmassa och så vidare. Den är sjukt bra. Så med hjälp av den här appen ska man räkna alla kalorier och hur mycket fetter, kolhydrater, protein och så vidare jag har fått i mig under 24 timmar. Så kommer vi i slutet av videon räkna men hur mycket jag har fått i mig. Och det är fett simpelt, så jag kommer liksom scanna bara bam varje gång, eller skriva ner innehållet på det jag käkar varje gång jag käkar någonting nu under 24 timmar. Det kommer bli fett nice. Jag kommer snacka lite mer om appen under videons gång och hur den fungerar och massa olika funktioner, för den är riktigt bra. Den här använder jag mig när jag deff och så vidare. Men jag sagt innan i min deff-video när jag snackade lite om den här appen, jag har använt den här appen i 3 år. Så det är fett kul att samarbeta med Lifesum, så verkligen King Kong ser ni. Let's go, bam. Glöm inte att lämna en like på den här videon och en fet tumme upp. Det är samma shit, vad snackar jag? Glöm inte att lämna en fet tumme upp på den här videon. Pausa videon, lämna like och pausa videon igen. Och lämna en prenumeration på kanalen, subscriba. Nu har vi snackat klart, nu tycker jag vi lägger upp en Insta-story. Vi ska fråga vad vi ska äta till frukost. Klockan är 13.33, jag vet, klockan är jävligt mycket. Men jag har faktiskt satt uppe i typ 2 timmar. Okej, så vi har tonfisk här, tonfiskburk. För det bitar i kvällsvatten. Ja, det låter inte jättegott. Och det är inte jättegott att bara käka det så här. Man kan ju laga ut något gott med, men det kommer inte jag göra. Så det kommer vara, ena grejen kommer vara att äta tonfisk. Och den andra grejen kommer vara typ, det måste vara något nice. Typ såhär något, typ ägg någonting. Eller vad ska jag ta? Okej, så vi har då tonfisk, bam, eller ägg och bacon. Jag tror ägg och bacon blir en liksom grej. Det här kan bli min frulle, det här har varit riktigt gott om det blev det. Jag vet inte, tonfisk hade varit lite tråkigt. Kanske lite mer protein, eller jag tror faktiskt inte det. Så nu ska vi lägga upp en Insta-story och så ska vi kolla vad folket säger att vi ska käka helt enkelt. Och det är ni som bestämmer, så följ med på Instagram bara, så kan ni kanske vara med nästa gång och välja. Så ja, mer sånt där, det där vill vi ha, det där vill vi ha. Min story uppe då på Insta, den kom upp nu precis. Okej, så här blir det då. Testa en ny grej då, och det är att ni får bestämma vad jag ska käka i 24 timmar. Så vi börjar lite lätt här, frukost, vad ska jag käka? Tonfisk eller ägg och bacon, ni bestämmer. Ja, okej, så då kollar vi vad folk har skrivit. Och jävlar, det här är jämnt. 104 på tonfisk, 123 på ägg och bacon. Det där trodde jag faktiskt inte. Jag trodde alla bara, men Sampe ska äta äckliga grejer. Fan, gottaste med burgare och sånt hela tiden. Men jävla folk vill att jag ska käka ägg och bacon. Okej, jag tror vi väntar typ så här 5 minuter. Så ses vi om typ, ja, vi ses om typ 5 minuter. Det har gått typ 7 minuter här nu, vi ska kolla. Och det är, det är 45% på tonfisk och det är 55% på ägg och bacon. Så jag tror det blir ägg och motherfucking bacon. 576 som har röstat på tonfisk och 690 som har röstat på ägg och bacon. Så folk vill se mig käka gott, så är det bara. Folk vill inte se mig käka en fucking tonfisk i en burk. Så vet du vad? Då slänger vi in den här i kylen, steker lite ägg och lite bacon och räknar ut kalorierna och fetter och protein och allt möjligt sen. Det blir nice, det blir fan kul, det blir nice. Nu kör vi. Vi kör ett helt paket bacon, det blir nog bra. 4 ägg kör vi på, det borde bli bra. Hoppas de här inte har gått ut eller någonting. De känns helt okej, tror jag. Ja, vissa kanske tycker inte de här är klara, men jag tycker faktiskt de är det. Jag gillar inte när bacon är så här hårda, knapriga, det tycker många om. Ett paket bacon här var bara 6 skivor, det tycker jag var jävligt snålt, men ja, det är det vi kör på helt enkelt. Ett paket bacon. Okej, det är dags för lite ägg. Vissa gör de här, klämmer och blir helt kladdiga om handen. Den här gör man, bam, och sen så där öppnar man upp lite lätt och så bara shh. Hur jävla perfekt. Och så slänger man dem direkt i soptunnan, inte lägger i äggkartongen och det flyger runt så här. Vet du hur mycket bakterier som samlas här? Ja,
Eller, nej, det vet jag inte. Nej, inte jag heller. Jag kan säga så här att typ alla meddelanden man får på Instagram nu, det är ju så här tidig frukostsång, eller det är så här. Men fan, alltså jag brukar inte käka frukost så sent. Senast brukar vara typ så här vid 12 typ, och då är det fan sent. Men alltså, vi var fan uppe vid typ 11 någonting. Jag menar, vad fan har vi gjort? Skitsamma, många tycker det här är sen frukost, och det är det. Men jag tänker så här, vi väntar inte så jättelänge mellan frukost och lunch. För det, vi kan inte käka lunch vid typ så här 18 liksom, det går inte. Oj, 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 nu händer det grejer här. Oj, oj, tjena, hej. Nu har vi ändå liksom haft bacon och knallat med här innan. Så nu blir det ju ganska halvtaskiga ägg här. Det ska man inte ljuga om liksom. Det är en bickabröd typ. Ja. Nu då. Ja, stå kvar så då. Cykligt ägg här bara. Nu känner jag att det här är, nu är det klart. Eller vad tycker du? Vad tycker du? Det är klart. Ja. Fyra ägg, det är bra med protein. Vi har lite bacon för fettet då. Och det är fett här också kanske då. Men salt behöver jag faktiskt inte ha, för bacon är faktiskt väldigt salt från grund och botten. Naturligt sett då, helt enkelt. Så jag tänker ju att det här är det här fick bli min frukost då, helt enkelt. Och det är ni som har valt det här. Och ja, jag ska väl sätta mig här och må lite då, känner jag. Vad ska jag dricka till det här? Juice eller vatten? Man käkar inte juice eller vatten. Nej. Jag tar ett glas vatten bara för det ska bli så här nätet liksom, fattar du? Ni alla vet att Daniel är den klumpigaste jäveln jag känner. Han skulle ta ett ägg därifrån. Kan någon förklara för mig hur han lyckas tappa det här under? Kan någon bara lämna en kommentar? Ja. Nu han ska göra sin jävla ägg. Jag ska sätta mig och äta nu. Åh, vad bra. All right, alla ägg och bacon är i min kagge. Det är tomt. All right, nu ska vi då räkna kalorierna med hjälp av Lifesums app. Det här kommer gå smidigt, hoppas jag. Eller det kommer jag, jag vet hur man gör. Så yes, nu står det att jag får käka 2841 kalorier. Och det här hade jag typ när jag deffade, så nu ändrade jag den här för att det skulle bli mer kalorier, för den var på 1800 innan. Det är så, okej, strunta i det. Jag kommer använda appen idag för att räkna kalorierna, fetter och så vidare, vad jag käkat idag. Men som sagt, det finns ju 1000 andra olika grejer man kan använda på appen. Jag kommer snacka lite mer om de grejerna snart. Det vi ska använda oss av är att klicka på plusset, och sen ska vi trycka i frukost, sen frukost, I know. Sen skulle vi då kunna ta fram paketet faktiskt, nu när jag tänker efter. Så här streckkodsfunktion, så då trycker man bara på den. Sitter vi i streckkoden, och den är här då. Måste jag gå ner kanske? Så, bacon! Och då står det sådär, nu vet inte jag. Jaha, där, ett paket. Ett paket har 420, alltså 420 kalorier. Vänta, åt jag det? Är det så mycket? Ha. Det är det faktiskt. Då är det då ett paket bacon, och det innehåller då 0 kolhydrater, 17% protein, 83% fett. Och så kan man ju se hur mycket gram och grejer. Men det där tycker jag att vi kollar i slutet av videon. Då nu trycker vi där, nu har jag lagt till den. Och sen var det då, hur mycket ägg var det? Där, stekt ägg, medium, det var väl typ. Ja, vi säger att det var medium, eller? Ja. Det var väl typ. Jag tog 4 ägg, tog jag. Så jag tog då 4 ägg, och det är 360 kalorier. Och då trycker vi den, bam. Och sen har jag lagt till då min frukost. Så om vi går tillbaka till här, då kan vi gå ner. Och så ser vi då min... Lägg till vattnet. Ska jag lägga till vattnet också? Det var ett sånt här glas vatten. Och det är typ ett sånt här, va? Det ser ut som det. Trycker i ett sånt där. Sådär då min frukost. Den låg på 780 kalorier som ni ser här. Och det är sådär man räknar sina kalorier med Lifesum. Och då står det ju nu, vi säger att jag skulle deffa nu. Då står det ju då, nu får jag bara käka 2061 kalorier till under den här dagen. Nu går inte jag på någon diet eller någonting, så jag kan ju bara skippa den nu. För jag räknar inte mina kalorier just nu och så vidare. Det är så vi kommer göra med varje måltid. Och sen i slutet av videon, då kommer vi kunna se exakt hur mycket vi har fått i oss. Det är ändå bra, det är en jävligt kul grej faktiskt. Ja, nu chillar vi. Daniel, du ska också käka din frukost. Men du är inte med i leken, det är bara jag. Vi chillar lite så här, degar lite. Sen kommer vi, nästa gång vi ska käka någonting, eller jag ska käka någonting, då kommer jag uppdatera det. Jag är lite sugen på Nocco, och jag har några drycker kvar här. Och de här kommer jag faktiskt också räkna med i sin Lifesum grej. Så jag tänker typ så här: en Miami, eller en Blueberry, eller en Caribbean. Jag tror det blir en Blueberry. De har ju fått tillbaka den här It's Always Winter. Theo! Theo! Welcome to the new Bixby. Thank you. Jag tror Nocco finns med här på Lifesum. Vi kollar. Bam, streckkod. Klick för fokus. Sådär. Hey, Nocco Blueberry, den finns ju med. 13 kalorier den här. Okej, nice. Det är 100% protein i den. Hey, 3 gram protein. Fan, jag bygger muskler och grejer, förstår ni? Vi lägger till den också. Nice. Jag tror fan det blir ett gympass ikväll också. Så det kan vara nice. Köta lite armar eller tuttar, jag vet inte. Någonting av dem kommer bli. Så det blir fett som fan. Ja, tjena, Samuel här igen, och min mic är så jävla bra, så den dör ju typ lite när den känner för det. Så här var micken död, men det som händer nu är att vi ska dra till Max eller Donken. Och ja, det är dags för lunch helt enkelt, så det är väl egentligen det jag säger bara. Nu är det dags för lunch, och vi rattar iväg. Han frågar Theo om han är sugen på Max eller Donken. Han säger Donken, jag säger, vad fan är du dum i huvudet eller? Ja, det var typ det som hände. Vi sitter här i bilen då, och vi har Donken där borta. Jag vet inte om man ser det, men det är där någonstans, jag lovar. Jag vet inte, ni kanske ser skylten. Och så har vi Max här precis bakom oss.
Davi Max. Så jag lade upp en Instastory nu precis här och frågade vart vi ska käka. Det är dags för lite lunch och vi står utanför Donken där. Och så har vi Max där och då är min fråga till er. Ska vi käka på, eller ska jag käka på Max eller Donken? Okej, så jag la upp det för en minut sen. Jag tänker så här, vi väntar 4-5 minuter till och så får vi se vad ni har svarat. Om vi kan kolla än så länge så är det, okej, det är 146 röster på Max och det är 40 på Donken. Det här gillar vi. Det här gillar vi va? När jag svär, Theo vill ha Donken. Det är lite godare typ. Är det godare än Donken? Nej, lägg av. Okej. Okay. Alltså, dränker ju hamburgaren med dressing på Max. Så det är det som är grejer. Jag vill att ni kommenterar på videon, eller här under nu, vad ni tycker är bäst, Donken eller Max. Yes, för mig så är det Max är här uppe och Donken är typ här någonstans. Och sen är Bapp uppe i taket. Men, nej men det jag tycker inte, okej, okay, skitsamma. Vi behöver inte rosa sönder. Vi väntar några minuter till så hörs vi snart. Nu har det gått, jag tror det har gått typ 7 minuter nu till och med. Om vi drar en sån här kikar. 7 minuter har gått och vi har 770 röster på Max och vi har 240 på Donken. Jag tror det blir Max om jag ska vara helt ärlig. Vi drar in på Max och så får typ ni bestämma vad jag ska käka där inne. Jag tror vi tar typ så här. Ska vi välja typ så här, antingen typ något grönt eller typ så här. Nej, ta någon salladsburgaren. Jag tänkte också det. Ta den. Ska jag ta salladsburgaren eller? Ja, vi kör det. Vi går in på Max, okej? Okay? Nice. Jag undrar lite vad jag ska beställa faktiskt. Jag funderar på en sån här burgare med så här salladsblad runt. Vad heter den? Du ser den här då, kolla. Den. Ska man ta den eller någon sån här riktigt så här mörkskärmen va? Ja, jag svär. Då är det frågan, ska man ta den eller någon annan? Fråga på story vad vi ska käka. Alltså, okej. Okay. Folk är typ. Jag hade tyckt det var kul om man fick den här gröna burgaren, men alltså folk vill att jag ska bli låta min kage växa, så det är då 218 som har röstat på den här salladsgrejen och 426 som har röstat på spice avocado. Så det blir då en spice avocado. Den är ju förmodligen mycket godare. Jag har faktiskt aldrig testat den här andra burgaren. Har du testat den här salladswrap-burgaren? Du har inte gjort det. Kommer du göra det? Någon gång. Då är det så. Du vill göra det. Japp. Okej, okay, så det blir då en spice avocado. Storna har varit uppe i 5 minuter. Så det här är, ja, om vi kollar procentmässigt. Om jag trycker på det här. Det är 66% på spice avocado. Så den vinner ju överlägset. Det är så. Så vi beställer in en spice avocado. Med glas vatten tror jag. Alltså Daniel är den klippaste jag känner. Alltså, det här var ett kvitto. Det här var inget ägg då. Själv, alltså. Ja du. Den här har man ätit några gånger kan man säga så va? Under sina calorie challenge. Hur var det? Tog du bort jalapenos? Nej. Man ska ha allt då. Nu är frågan, hur kan man scanna den här? Finns det någon scan? Nej. Det gör inte det va? Jag tror dock live som har spice avocado inlagt i appen. Vi kollar sen när vi ser klart och vi ser vad den innehåller för trevliga aromer. Vi har lite grönt, vi har lite rött, vi har lite rosa, vitt, gult. Allt möjligt. Hela regnbågen är med liksom. Ja, och kolla här. TK, skålspetter. Skål på er. Burgaren svävar runt i min kagge nu, King Kong. Nu lägger vi till då lunch. Streckkod funkar inte här, så då får vi skriva. Vi skriver spicy avo. Där, spicy avocado. Snyggt, 900 kalorier bara där. 938 kalorier bara sådär. Vi lägger till den i vår mätargrej. Mat tillagd. Jag lägger till den till vatten också. Så nu har jag druckit 0,5 liter vatten. En like på den va? Ja. Då har vi käkat lite lunch, frukost och allt möjligt. Fan, alltså, ni bara göttar i mig alltså grejer. Ägg, bacon. Ja, matkoma. Ägg, bacon. Ja. Nocco. Spice avocado. Jag har bara käkat gott idag. Alltså, ska jag inte få käka något så här ruttet? Vad tycker du? Vad borde nästa vara? Mellanmål? Abborre. Kåldolmar. Kåldolmar. Sparris. Sparris. Nej. Nej, men jag tycker vi kör någon bakelse kanske. Kommer på någonting. Det blir någon mellanmål. Någon mellis. Återkommer till det. Vi återkommer. Det blir dags för lite mellanmål, lite mellis, lite förmodligen och något trevlighet. Bam! Välkommen till min bakskola. Nu ska vi se vad vi kan baka här. Bakpulver. Live som har ju då på sin app så här recept. De har ju som man kan trycka på recept där och då kommer upp massa recept. Så kan vi då filtrera vad man vill ha för någonting, hur mycket kalorier det får innehålla. Om man vill ha någonting som något fruktigt eller något hälsosamt, kyckling, kött, vad det kan vara. Jag har då suttit och sökt runt lite här, så jag hittade två grejer vi kan välja mellan. Och jag tänker typ en är lite tråkig, en liten tråkigare grej och en lite roligare och godare. Den roliga grejen, det är då muffins. Och då hittar jag, det är blåbär och hallonmuffin. Vi har blåbär och hallon tror jag hemma. Jag vet att vi har blåbär hemma i alla fall. I värsta fall får vi bara köra blåbärsmuffins. Men vi har ju inte dadlar som man ska ha i de här. Så vi kommer följa det här. Kolla, nu kan man bara trycka här på. Då ser man hur mycket allt innehåller.
Och här ser man ingredienserna, alltihopa vad man ska hälla i och så vidare. Så det är skitnice, så står det hur mycket man ska ställa ugnen på och så vidare. Så här är fett bra. Så jag sätter en like på den här så sparar vi den. Så blåbärsmuffins, det hoppas man ju på att folk kommer rösta. Eller så tar vi kvarg med bär. Den där då. Den, det är väl typ gott, men alltså så här, jag skulle ju föredra muffins liksom. Så det enda som ska vara i den här, det är bara en deciliter kvarg och en deciliter blandade bär. Jag har dock inte vaniljkvarg hemma, jag har hallon eller jordgubbskvarg, men det är skitsamma. Så det blir någon av de här. Så jag tänker så här, vi lägger upp en Insta-story. Ska jag käka kvarg med bär eller göra muffins med bär? Det är det, så får vi se vad folk röstar. Alltså folk verkar ju vilja att jag ska käka riktigt grisigt idag, vad man märker så här. Ägg, bacon, spice avokado, burgare. Och okay, så vi får ju bara hoppas på lite grisigt också. Storyn är uppe. Muffins. Muffins 100%. Det blir muffins. Det blir muffins. Den har varit ute i en minut. Storyn har varit ute i typ, ja, men typ 30 sekunder. En minut. En minut står det. Vi har 70% på muffins. Vi har 30% på kvarg. Ge mig muffins. Teda, vad vill du ha? Muffins eller kvarg? Muffins. Jag tog muffins. Du tog muffins åt mig. Ja, Daniel, kan du gå in och rösta muffins? Ska jag käka? Nej, vad gör du? Vad håller du på med? Jag vet inte hur många minuter har gått. Vi går in och kollar. Bam, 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 bam. Det har gått 9 minuter och vi har... Det blir muffins! Kolla här. Vad tycker du om det här? Vad tycker du om de här statsen? Ooh. Det är då 71% på muffins och det är 29% på kvargen. Så vi följer med mig här. Så kan jag tala om för er att det blir lite helrum. Nej. Här var då kvargen, så det blir ingen kvarg. Istället blir det lite muffins och jag ska bara kika här. Jag tror vi har blåbär i alla fall. Vet. Oh, vi har lite här grej också. Vi har blåbär, köpte jag faktiskt igår. Så nu kommer det till användning. Fan vad nej. Jag vet inte vad man mer behöver. Vi kan kolla på receptet, vad det har att erbjuda. Så vet du vad, vi ses när vi tar fram alla ingredienser. Ska vi baka lite muffins nu? Fan vad nice. Jag ska följa receptet nästan för de dadlarna. Vad dadlar och någon sån här kokosmjölk typ. Jag tror inte jag har det hemma. Okej, vi måste dra iväg nu till affären och köpa typ dinkelmjöl. Eller dinkelflingor, vad heter det? Dinkelflingor. Dinkelflingor. Kokosmjöl, kokosmjölk. Ja, kokosmjöl och lite grejer. Så jag har inte de där grejerna hemma. Vi käkar inte sånt ofta här hemma liksom. Så. Nej, så vi måste dra iväg till affären och köpa det. För jag vill ändå följa receptet. Typ rätt okej. Eller ja, egentligen hela exakt som det ska vara. För då blir det mycket enklare att bara trycka in att det här har vi käkat i appen liksom. Och sen så, ja, jag är sugen på att kolla hur det smakar. Och det var ju de där muffinsen vi ska göra. Vi ska inte göra något eget recept. Så vi drar iväg till City Gross och kollar. De brukar ha det mesta. Grossen. Mandelmjöl. Jag heter ingen man, jag heter bara ekologiska vetemjöl. Och jag måste fråga någon i butiken, jag kommer aldrig hitta det. Jag hittade den sista mandelmjölen. Den var trasig. Så det var bara lite pulver kvar. Det fanns en kvar och den var slut. Vi hittar resten och så går vi till grannen och... Jättebra. Dinkelflingor. Tacka, tacka. Rena, rena. Kokosolja och mandelmjöl. Ekko också grejer. Ja, snyggt då. Vänta, är det... Jaha, där är bara en större version. Okej, nice. Kokosolja. Vad var den här då? Vad är skillnaden? Jag jobbar inte här, fråga inte mig. Okej, den här är billigare. Tja. Men det lär väl vara en sån här. Men nu står det på engelska, jag kan inte... Almond. Soft fresh taste almond. Det där är... Vi köper den. Hittade mandelmjöl, alltså direkt faktiskt. Man hade flera olika. Det här var inte billigt om jag säger så. Jag tror den här kostade upp 50 spänn tror jag. Men det fanns en som var lite större. Och gud, den kostade fucking 130 kronor typ. Och de bara, kampanjerbjudande. Så här, man bara, ah, visst. Liksom. Vi har mandelmjölet, nu har vi egentligen allt vi behöver, tror jag. Så det här borde bli bra. Nu drar vi hem och gör några muffinserna. För nu börjar kaggen skrika lite. Nej, den mår inte nu. Den ska må. Den skriker efter måendet. Förstår du vad jag menar? Ja. Nej, det skriker efter välmående. Nej, jag kommer nu sen. Ah. Nej, falskt. Det är falskt. Vi är hemma igen och nu har vi allting vi behöver. Det är nice, nu kör vi. Okej, men då antar jag att vi behöver en sån här, en burk eller vad ska säga, och lägga i alla grejer i, eller? En bunke. En bunke heter det, exakt. Då följer vi receptet här hur man gör. Men vad fan är decilitergrejerna? Jag tar upp alla möjliga mått här nu. Jag vet inte vad jag tar upp här nu. Matsked, tesked. Ja, där får vi. Jag tror det här räcker. Vi ska börja med att ha 2 deciliter mandelmjöl. 2 såna här rackare. Ja, det är bra. Nice. Snyggt. Ja, det är lugnt, det är bra. Alltså det här är så här nyttiga muffins om jag har fattat rätt. 2 deciliter dinkelflingor. Alltså vad är? Jag har alltid undrat vad det är nu. Ja men det är ju typ havregryn. Det är det. 2 deciliter såna här. Men nu ska vi följa receptet, alltså verkligen exakt. Ugnen, 200 grader var det va? 2 deciliter mandelmjölk. Okej, nu jävlar. Kom hit din jävel, nu kör vi. 2 deciliter av den här rackan. En. Börjar likna muffins alltså, ser du inte? 2. Ja, det var 2 vi skulle ha va? 3 ägg också. En. 2.
3. En halv matsked honung. Vad är en matsked? Det här är lite mer än en halv, men det kommer ju fastna typ hälften. Famnel, Daniel, ta en famnel. Klipp en gass här. Daniel är mitt uppe att tvätta händerna på sin kokosolja. Så jag tog en liten, jag tror det här är, om det här borde bli bra tror jag. Det här är inte en matsked. Ja, men vad är det här då? Samuel! Jag skiter i. Oh, jävlar, nu kanske det blir lite mycket. Nej. Det där var... Var det för mycket? Om de smakar äckligt så är det ändå du som har gjort dem. Ja, då är det. Då är det jag. Ja, ah, nu är det blåbär. Men okej, de här ska man väl inte blanda i nu va? Men vänta, är du skön? Du ska ju följa receptet här. Och jävlar du, skulle man göra. Har du bara kollat ingredienserna och slängt in dem? Är du dum i huvudet? Blanda alla torra ingredienser i en skål. Tillsätt sedan... Nice! Ägget. Jävligt torrt. Snyggt Samuel! Ska vi helt ärligt, jag tror inte det spelar någon roll. Nej, men det gör inte det. Nej, det gör det inte. Okay, jag hämtar... Vi ser hur det smakar sen när det så sprängs så blir... Du har köpt alla grejer och ändå gjorde fel. Fan, som är... Okej, nu ska jag kolla. Ska man lägga i bären nu? Eller, alltså när de ligger i formerna? Det ska bara bli lite så här, lite king här i liksom. Lite King Kong. Och det är väldigt King Kong här just nu, jag kan ta om för er. Hur många ska jag göra? 8 typ. Åh, jävlar du, nu är det på riktigt alltså. Får vi se om det här går eller inte. Alltså det här känns inte som att man har gjort rätt, men alltså... Nej du, jag tror inte man ska... Jag tror jag har tagit för mycket på man. Nu så får det bli en riktig mini här. Ska vi lägga över lite på de andra? Det tar en sked. Nu tradar vi lite här. Ta från de rika. Ge till de fattiga. Hur länge ska det här vara inne? Nu ska vi se. Det här ska vara inne i... Grädda i 15-20 minuter. Okej. Okay. Stänger nu, sen när vi öppnar. Då jävlar. Tjena, jag glömde bort att vi skulle lägga på lite bär också. Så tjena. Ja, vi gör det härifrån känner jag. Tjena. Jag vet inte hur mycket bär vi ska ha på de här, men vi smäller bara på. Vi freestylar lite. Vissa får bli hallon, vissa får bli blåbär. Vad säger du om det? Jag ser mig som en riktig kock nu faktiskt. Jävla varmt är det inne. Vi stänger bara, hejdå. Ja, då har det gått en liten stund. Jag vet inte riktigt exakt hur långt det har gått nu. Jag satte ju tid innan. Men sen kom jag på efteråt att vi behövde fylla på med bär. Och så har inte jag satt en ny tid efter det. Men skitsamma, jag tror de är klara nu. Ja, de är nog klara. Vi öppnar upp här och så här ser de ut. Vi kan ju öppna upp grinden lite här. Som ni ser så är det lite too much blåbär känner jag. Men alltså, jag tycker ändå de har varit helt ok annars. Ja, alltså de här hallonen såg ju ändå helt ok. De där gillar jag. Ooh. Det där har varit för mycket blåbär, det kan jag verkligen hålla med om. De här tre var ju nice. Mm. Jag ska inte ljuga alltså. Vi låter dem här svana lite. Och sen tror jag nog att vi tar ett bett av dem här. Och sen, damer och herrar, då är det dags för lite gym. Kom. Nej, bort! Okej, de har stått här nu kanske i 5 min tror jag. Ja, max 5 min. Ja, de är inte så jävla varma längre. Oh, nice. Tänker, vi smakar. Okej, okay, där har vi en. Vill du ha en sån där eller? Okej. Okay. Får se om Life Sams recept levererar på muffins. Vänta. Det är då nyttiga muffins. Alltså det här är inte liksom så här. Det var ingen socker med det här, va? Vi skålar på den. Mm. Ja, det här var nice. Bären gjorde ju mycket då. Jag hade bara hallon på min. Mm, den här var god där min. Det här var nice med bären. Det här var chill. Den här var lite god och den här var lite kals också. Jag kommer att trycka i mig typ en sån här till tror jag. Sen kommer vi kolla hur mycket kals jag lägger i det i appen. Och sen är det dags för gym. För gymmet stänger om typ 1,5 timme. Nice, skål på den. Vad var gott. Nice att ni valde muffins. Nu ska vi gymma. Gymmet stänger om 1,5 timme. Jag tror det blir bröst och lite grejer. Jag har inte gymmat på över 2 veckor. 2,5 vecka tror jag. Sjuk, studenter, dreamhack och allt vad det har varit. Så nu drar vi mot gymmet och pumpar lite. Nice som fan. Sist på gymmet, tjena. What up? Aj. Alltså, vad händer? Vi tänkte gymma lite, jag har gymmat på 3 veckor. Tja. Hur kommer det sig? Oj. Vad kör du på något då? Jag kör axlar, börjar precis. Så det är på att köra bröst, du vet när man inte har kört någonting på typ 35 år, då blir det de här 2 rackarna. All right, vi är på gymmet nu och jag kommer börja med att värma upp med lite lapan tror jag. Eller ja, det blir lapan. Så vi höjer den på högsta. Och sen så kör vi, typ så 10 minuter warm-up som har blivit svettig, liksom lite lökig. Sen kör vi lite bänk tror jag, lite bröst idag. Hantlar, lite grejer, nice. 3, 2, 1. 105 kalorier bränt, nice. Känner mig lite lökig, det var om det syns. Daniel sa att jag var lite glansig, Johan Glans liksom, kanske det, vem vet. Men nu blir det bänkpress tror jag, så det blir jävligt nice. Rullar ner till bänken och bränner lite mer kals. Dags för bänkpress, jävlar jag känner mig svettig alltså. Och jag har fan inget ombyte med mig eller någonting, om vi ska käka efter det. Nu kör vi då, 20 kilo. Få pumpen här emellan. Kör en 60 kg, lite lättare. The back and forth has got me so messed up. Don't ignore the signs, we've had enough of the whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I?
snehantelpress nu, lite överbröst. Bra grejer, bra skit. Första setet här, lite uppvärmning, set. Till och med vidare med lite fler sets, reps, superset, megaset, dropset. Time stops when I'm falling for you. The world stops spinning. My head is spinning too. Time stops when I'm falling for you. Ta en gasso, ny profilbild på Snapchat. Så. Är det bra? Ser du bra ut? Ja. Okej, bra. Ta en gasso här. Glöm inte när ni har druckit upp era Nocco. Panta mot mobbning. Oj. Sådär. Vi gör mig klart nu. Helt okej pass ändå. Jag fick lite kontakt i chassen. Det är nice. Jag körde mage i typ 3-4 min. Jag hann inte köra så mycket. Gymmet stängde nu. Tjena, jag har bra tidsframförhållning. Men kolla, vem kommer här då? Tjena. Jag drar nu. Bra pass för dig va? Ja, vi svarar det. Vi ses. Ja, ha det bra grabbar. Tjena. Nej men helt ok pass måste jag ändå säga då. Pumpade lite bickor och lite axlar där bara för att få lite helhet i det hela helt enkelt. Nu vet inte jag vilka restauranger som är öppet för nu är det dags för middag. Och vi ska hitta två styckna olika kategorier. Vi kan säga typ en kanske är pasta och någon kanske är pizza. Pizza. Det är typ samma italienskt. Men då kan man bara gå till ett ställe. Man väljer ett ställe först. Ja. Och sen så väljer man två kategorier i det stället. Det där är sanningen. Vi ska hitta någon restaurang som är öppet nu. För alltså, klockan är liksom 10:10. En, vad är det då? Tisdag? Onsdag? Vad det nu är. Så vi får hitta någonting som är öppet först. Så jag har typ slut på tanken mobilen. Så vi dog till en bensinmack här, som har 24/7 öppet. Och jag kom på att, fan, kolla här. Det står ju välkommen in. Ser du det står? Det är så här kaffe, bulle, korv och en jävla drickare. Jag funderar på, de där säljer någon så här svettig macka inne. Någon så här riktigt lökig macka. Och sen säljer de då lite svettiga korvar kanske. Eller kanske är någon nice korv. Jag har aldrig käkat korv här. Så jag funderar på, ska jag käka korv eller en svettig macka här inne till middag? Och då lade upp en Insta-story och fråga. Och nu har varit uppe i 2 min. Så jag tänker så här, vi väntar och kollar vad ni kommer rösta här. Så får ni väl helt enkelt vad det blir till middag. Fan, det är lite läskigt. Jag vill inte ha en svettig macka, jag är inte sugen på det. Men jag är sugen på en korv med gurkmajo. Fy fan, det är dumt, jag vet det. Ja, jävlar. Ja, det är fan grejer. Okej, det här är sjukt. Kolla här. Alltså kolla, det är 2 i skillnad, nej 3 blir det. 3 röster ifrån, mackan leder med 3 röster. Det är 50-50 här. Och sen om vi drar upp nu. Åh, helvete, mackan leder. Mackan, fuck, men korven leder precis. Ah! Alltså jag vill inte ha en macka, jag vill inte ha en fucking svettig macka. Okej, nu leder det med 5 röster. Okej, det är så jävla jämnt, det står ju 50-50 här. Vi väntar, det har gått 10 minuter nu. Vi har 833 på macka och vi har 830 på korv. Alltså det här är, jag trodde faktiskt aldrig skulle bli så jämnt. Jag trodde fan alla skulle ta typ. Okej, kom nu, en röst ifrån. Det är lite en ifrån. Det här är sjukt. Oh, nu leder korven. Men alltså det här jag menar, det är så jävla jämnt. Alltså vad blir det? Jag tror fan det blir en korv, eller? Hoppas. Jag hoppas det blir korv. Ja, nu leder korv. Nu leder korv med typ så här 7 röster. Den som kommer först upp till 1000. Ska vi köra det? Först upp till 1000 röster. För nu har båda 885, 883. Okej. Nej. Det blir en svettig macka till middag. Det blir en svettig macka. Alltså fan. 15 röster ifrån typ. Varför röstar ni så för? Det blir en macka. Det blir en riktigt svettig macka. Tjena. Har ni någon mackor? Nej. Ni har inte det? Det finns bara korv eller? Okej. Okay. Ja men då kör vi 4 korvar. Jag sitter här och goa med min liten korv. Precis som ni röstar. Vad gott med macka. Riktigt gott med macka. Sorry, det blev 2 korvar. Jag vet inte om ni hörde vad han sa, men de hade inga mackor inne. Jag frågade som fanns sen också efter när vi fick korvarna och grejer. Så här, ni har verkligen inga mackor. Men de hade inte, det fanns bara korvar. Men jag kände så här, det var ju fler röster på korvar där egentligen efter 5 minuter som vi skulle räkna efter. Men sen vann ju då korv. Eller vet du det, macka med igen. Det finns ingen annan mack som har öppet 24/7 här ute där jag bor. Så där var den enda macken. Och de hade inga mackor. Och ingen, alltså Ica, Coop, inget annat är öppet. Så det är så här, det fanns inga andra val. Sorry, det blev 2 korvar. Och
Och så är det. Korv med bröd. Korv med bröd, där har vi det. En matsked, gurkmajonnäs. Och nu har jag skrivit ner allt under dagen. Nice. Det är mycket grejer här. Vi har till och med testat muffisarna och allt möjligt. Fan vad gär. Som jag nämnde innan så är det ett samarbete med Lifesum. Och jag tycker verkligen att appen är sjukt bra. Som sagt, jag använder den under min diet. Och när jag liksom bulkat, både bulkat och deffat. Alltså den är skitbra för att verkligen liksom, ja, för att hålla koll på dina kalorier, proteiner, fetter, allt möjligt som ni ser här liksom. Det är, man ser liksom allt man har fått i sig. Bara man liksom skriver och lägger till det i appen, vilket är sjukt smidigt. Det är asenkelt. En grej som jag tycker är sjukt bra med Lifesum, det är att du kan få ett rekommenderat kaloriintag liksom, av vad du ska få i dig dagligen. Hur mycket utöver din ålder, längd, kön och utöver din aktivitetsnivå, vilket är sjukt bra. Det tycker jag verkligen är riktigt bra. För det är det som du kommer behöva liksom skriva in och så vidare när du går in på appen för första gången. Alltså ålder, kön och så vidare. Om du vill gå upp i vikt eller ner i vikt. Fast det kan ändra under tidens gång också. Om du kanske, ja, du har gått upp i vikt. Och sen så, nu vill jag gå ner i vikt. Då kan du bara ändra det efteråt. Premiumversionen, då betalar man då en summa i månaden. En väldigt liten peng egentligen. Med tanke på hur mycket mer man får än vanliga versionen. Vanliga versionen är också sjukt bra. Men premiumversionen, du får alltså extremt mycket mer grejer. Och de grejerna är fett bra faktiskt. Och riktigt användbara. Jag kommer lämna två länkar i beskrivningen. Eller tre tror jag till och med. Den ena länken är till appen där ni kan ladda ner den gratis. Sen kommer jag även lämna en länk till Lifesums hemsida där ni kan ladda ner premiumversionen och där ni får en liten skön rabatt från mig liksom. Vilket är sjukt nice. Och där kan ni se också vad skillnaden är på premiumversionen och gratisversionen. Så kan ni läsa lite där om ni tycker det är värt att köpa liksom. Jag tycker det personligen. Och det här säger jag inte bara för att det här är liksom sponsrat av Lifesum eller någonting. Men det är alltså en riktigt bra app. Jag vet inte om ni känner någon som har använt sig av den här eller någonting. Fråga vad de tycker och så vidare om appen. Förmodligen kommer de tycka att det är nice. För jag hittar inget dåligt på den appen, verkligen inte. Snart har det gått 24 timmar, det har inte alls gjort. Den här dagen är typ över, det kanske blir en nattcheck i natt, vem vet. Nu ska jag gå upp och ta en dusch, jag har liksom tränat, lökat och så vidare lite. Så det blir nice, det blir nog nattcheck ikväll. Och sen får vi se vad ni röstar för nattcheck. Kanske blir grillad, ni har ingen aning. Nu går upp och ta en dusch, tjena. God morgon allihopa, det blev fan sent då också. Det är väl fastnade vi i en film typ där. Jag vet inte fan vad som hände. Skitsamma, nu är vi vakna. Det regnar ändå ute. Det är så här, kolla vädret. Vill man gå ut och leka i det här vädret liksom? Nej, man vill inte gå ut och leka i det här vädret. Så det spelar ingen roll. Skön träningsverk har jag idag. Det känns riktigt bra. Men damer och herrar, nu ska ni bestämma den sista måltiden jag ska käka. Och det kommer vara frukost. Jag vet inte, jag öppnar kylskåpet nu och frysen och bara såg att shit, vi har lite sköna bullar. Vi har två munkar här. Fan vad gott liksom. Sen såg jag även att vi har en liten trött makrillfilé här i tomatsås. Så jag tänker så här, vi drar upp storyn på Snap eller Insta heter det och kolla vad ni röstar på. Vad ska jag käka till frukost helt enkelt? För det är ni som bestämmer. Så vi drar upp luren här och går in och kollar helt enkelt. Det kommer folk tro att det här är mitt godis, det är ditt. Va? Du köpte det här igår. Det var du som köpte det här igår. Okej. Det har gått typ 7 minuter nu tror jag. Vi kikar. 7 minuter har gått och vi har resultatet 707 på rösta på bullermunkar och det är 395 på makrill. 64% på bullermunkar. Så jag tror det blir att vi får dra fram en tallrik. Vi smäller på typ en bulle och en munk tror jag. Just det blev ingen nattkäk, en nattkatalan för er. Jag vet inte vad det var, alltså helt enkelt de här korvarna typ. Jag vet inte, jag var typ inte så jävla hungrig. Eller jag var lite hungrig i natt typ såhär, men jag vet inte, jag orkade faktiskt inte göra en nattkäk om jag ska vara helt ärlig. Så det här faktiskt, det senaste jag åt, det var korvarna. Det var två jävla korvar var det bara. Vi minkar här, sen ska vi äta lite gatbavna i sista måltiden. Det var inte igår man käkade sån här frukost, det var... I förrgår. Det var nog i förrgår, jag ska bara. Nej, det här var typ någon kallorkäk. Åh jävla, kolla hur mycket socker det är på den. Jag vet inte vad det är, alltså den låg bara i frysen. Jag vet inte om det är någon fyllning i den. Jag frågar, är det vanilj eller... Den. Ja, det var så. Åh nej, det var gott. Ja, okej, jag ska checka upp där. Sen ska jag trycka in de här bullarna och grejerna i Lifesum. Sen ska vi räkna ut hur mycket kalorier, fetter, protein och grejer jag har fått i mig senaste dygnet. Med mer hjälp helt enkelt. Det blir nice som fan. Skål på er. Okej. Det ska vara jätteärligt så heter det. Vad fan inte nice alltså. Nej, jag mår fan skit alltså. Ät inte bulle och munk till frukost. Bara sådär. Det har varit för mycket socker. För mycket socker vart det. Det var det alltså. Jag tyckte så här, jävlar var nice en sekund, men det var inte det. Nu ska vi räkna upp allt jag har käkat då. Och nu står det ju så här egentligen. Nu står det så här idag. Jag vet inte om ni ser det. Som ni ser så står det idag där. Och då är vi liksom på ett helt nytt page. Så står det att vi liksom inte käkar någonting idag. Men det jag har gjort är att jag trycker på pilen där. Då kan man se vad man käkade igår och hur mycket vatten man druckit och så vidare. Så jag tror jag har lagt till ungefär
nästan alla gånger jag druckit vatten. Så jag kom upp till 1,5 liter vatten, vilket är, ja, det är helt okej, man ska egentligen dricka mer. Nej, sen så har jag lagt till typ vaniljbullen och så vidare här. Jag la till den under bara lunchen nu, så vi kan lätt räkna upp allt vi har fått i oss igår liksom. Nu ska jag då räkna ut allting, hur mycket kals jag har käkat på timmen under 24 timmar. Vilket jag säger, ni kan pausa videon nu och skriva en kommentar i kommentarsfältet då. Hur mycket kalorier ni tror att jag har fått kommit upp i på 24 timmar. Utan att såhär kolla någonting, vad tror du? Jag tror kanske typ såhär. Jag tror 1700, 1600. Ja, okej, okay. Det där var ju helt, skojar du med mig? Nej, 2700 menar jag. Jag tror typ 3 och 5 alltså. Alltså det är på 24 timmar nu. Vi kom upp i 3098 kalorier på 24 timmar. Dock. Vi tränade också. Och det skriver jag ner alltihop av vad vi körde här. Då brände jag 398 kalorier då. Så egentligen är det ju då 3098 minus 398 kals. Då blir det 2700 prick. Fast alltså jag har ju fortfarande ätit 3100 kalorier ungefär. Men jag tänker så här, om man ska räkna med liksom som, ja du vet så här. Säg att jag hade ett mål att jag fick äta 3100 kalorier om dagen. Då, och jag hade käkat de här 3100 kalorierna i mat. Sen har jag tränat och bränt 400 också kalorier. Då kan jag käka 400 kalorier igen. Förstår ni vad jag menar? Du förstår kanske. Ja, alla kanske förstår. Det låter lite rörigt kanske, men skitsamma. 3000, vad var det? 80-90 kalorier någonting där. Har jag ätit på 24 timmar? Och om vi kollar hur mycket protein tror ni att jag har fått i mig? 116,5 gram protein. Alltså det är ändå, det är mycket protein, där är det ju. Men det är lite med tanke på hur mycket kals jag har käkat. Fett har jag fått i mig 202,2 gram. Och jävlar, det är sjukt. Det är faktiskt för mycket. Socker 25,77 gram. Fiber 3,2 gram. Och sen har vi lite mättat fett 3,01 gram. Omättat fett 53,09 gram. Och så vidare. Okej, okay, intressant. Jag vill bara säga det. Bara liksom, det är här jag gjorde nu. Så som jag käkar det här dygnet, det är inte hälsosamt. Vissa måltider av dem kanske är det. Alltså ägg och bacon, det jag käkade frukost igår. Visst, det kan man göra liksom. Kanske inte varje dag. Skulle inte jag säga, eller jag vet inte. Nej, det är ingenting jag skulle göra varje dag kanske. Och sen, de där muffisarna jag bakade, de var ju nice. Alltså de är ju liksom low cals, alltså de är liksom hälsosamma. Men, och sen typ korv som jag käkade till middag funkar väl. Men typ såhär, den här frukosten jag åt nu och sådär, det är inte jättebra. Men ska vi helt ärliga så. Ja, jag känner det själv att jag inte har käkat superbra. Så käkar jag max också, alltså burgare och så vidare. Så det var såhär, burgare, korv, ägg, bacon, munkar, bullar. Det känns som en calorie challenge, fast ändå inte. Men damer och herrar, jag tror det var allt för den videon. Om ni vill ladda ner Lifesums app så är det bara kolla i beskrivningen. Kommer lämna lite länkar om ni vill ha premiumversionen och en skön rabatt till den. Eller om ni bara vill testa på gratisversionen och sen kanske, jag vet inte vad. Så jag kommer lämna allt i beskrivningen. Glöm inte att prenumerera på kanalen om du är ny. Följ mig på Instagram, likea, prenumerera. Ja men var fucking konung helt enkelt. Jag bara babblar över allt där. Men vet du vad? Vi hörs, syns när vi syns. Godnatt. Ja, godnatt.